Och välkommen till dagens video. Idag ska vi göra någonting som vi brukar göra när det börjar bli vår. Men först, det är något som inte riktigt känns rätt här. Så, nu känns det mycket bättre. Nu är det ju påskhelg och allting. Tyvärr så är ju Elmia inställt som man brukar åka till på påsken. Men då får man inte på någonting annat. Så idag blir det väl att kolla bilar åtminstone. Det blir biltema den här påsken, åtminstone. Så ja, vi kör igång videon här och nu. Tillbaka från Boxholm. Det är en ny dag. Det är nästa följande dag bara liksom. Igår så var vi i Boxholm. Hade lite garagehäng. Och det var väldigt trevligt. Grillade lite och sånt. Och vi åkte även på en EPA-träff. För var den första bilträffen för i år så var det helt okej. Men ja, det var ju inte så många EPA-traktorer där så ja, det blir mer bilträff. Men idag så ska jag åka och träffa Kasper. Vi ska åka till Jönköping och kolla läget lite på A6. Eftersom Elmia ska egentligen gå nu för det är påskhelg. Men det är ju inställt. Vi misstänker att det kommer vara lite folk där ändå. Vi kör igång på en gång med. Oh, you came and talked your way into my heart.